Välkomna hit till Godegårds skidklubbs cykelsektions kolmila. Det här är alltså mila nummer 5. Den första milan vi hade, den var väl på knappt 50 kubikmeter. Och då har vi alltså fått till en mila som är faktiskt drygt 100 kubik. Så i år är vi värst. Och då vill vi ju passa på att rikta ett särskilt tack till vår vedsponsor. Och i år är det Södra Skogsägarna som har bidragit med en bil och släp med massa ved. Vi ska dessutom låta representanten för vedsponsor tända. Och det gör vi av en speciell anledning, och det är det att skulle det gå galet så har vi någon att skylla på. Från och med att vi tänder här nu, då kommer vi att gå vakt här dygnet runt. Och vi räknar med, jag tippar 10 dygn, mina kamrater säger 9-10. Jag lämnar över ordet till Marianne. Börja med att tacka för att vara här. Och sponsra en sån här sak ligger helt i södra linje, både skogligt och kulturellt. Och det är en stor ära att jag ska få tända nu. Så tack ska ni ha. Det är bra, tack. Ja. Hej, hej. Det blev ingen vinst. Det var kaffe. Nej, jag behöver inte ta på trena, men det var färdigt. Ja, det är inte. Det går bra där. Betalning sker inom Lena där inne. Det är så att den här bilen är uppbyggd av ved som står på händer. Men mitt i här har vi lämnat en tändtrumma. Det är ett trekantigt hål då, en halv meter ungefär på sidan. Vi gör en liten eld här uppe med tyre. Släpper vi ner det i centrum på här nere i botten. Det här är Sven Hellqvists specialblandning som vi kommer att använda här. När vi får det här att ta sig ner i botten på milan, då eldar vi en stund där så vi ser att nu är det riktig fart. Vi fyller på med lite ved. Och då är det ju så att då bildas aska istället för kol, och askan tar ju mindre plats då. Så därför får man fylla på med ved lite undan för undan. När det inte går i mer ved här efter ett par tre timmar då, då stänger vi milan helt och hållet. Och sen styr man milan då med de här hålen i botten, hur mycket luft man släpper in och hur mycket rök man kan släppa ut. Och det är då det roliga börjar. Det är otroligt vad det brinner. Allt för en liten svamp som heter törsvattensvamp. Det verkar ju bra. Ja. Det klarar ju Marianne jättebra. Jag tror att det lyckas det här. Det kommer en farbror, han vill fotografera. Mm. Och det är 3 meter, det är... Ja, men det kanske är lagom, eller? Ja, vi ska inte fylla mer. Nej. Vänta, hur kommer det igenom? Precis. Nej, det är...